Hej! Kan jag få ditt pass och boardingkort, tack? Självklart. Här är de. Tack så mycket. Tack. Ska du checka in det här bagaget? Ja, den stora väskan där, tack. Låt oss väga den. Väskan väger 24 kilo. Oj, är det för tungt? Ja, gränsen är 23 kilo för incheckat bagage. Bara 1 kilo för mycket. Vad kan jag göra? Du kan ta ut något och lägga i ditt handbagage. Okej, jag har en jacka och några böcker. Bra idé. Handbagaget får väga 8 kilo. Tror du att jackan är okej att ta på sig? Ja, det går bra. Många gör så vid incheckning. Bra, då tar jag på mig jackan nu. Jag lägger böckerna i min ryggsäck också. Perfekt. Nu väger vi väskan igen. Nu visar vågen 22,9 kilo. Nu är det okej. Tack. Vad händer om bagaget är för tungt? Man får ibland betala en avgift per extra kilo. Ibland är gränserna olika beroende på flygbolag. Bra att veta. Reser många med för mycket vikt? Det händer ofta vid långa resor eller efter shopping. Jag förstår. Brukar svenska flygplatser vara strikta? Oftast ja, särskilt på Arlanda och Landvetter. Intressant. Jag har aldrig varit på Arlanda. Det är Sveriges största flygplats, nära Stockholm. Jag ska besöka Göteborg först. Är Landvetter trevlig? Ja, den är modern och lätt att hitta på. Tack för din hjälp och all information. Det är lugnt. Vill du ha bagagetaggen på väskan nu? Ja, gärna. Allt är klart nu med vikten. Här är din bagagetagg. God resa till Göteborg. Tack så mycket. Ha en fin dag på jobbet. Vi har bara 30 minuter före nästa möte, Erik. Jag vet, Anna. Tur att det här kaféet är snabbt. Ja, deras smörgåsar är ganska populära i Göteborg. Vad vill du beställa? Jag funderar på en räksmörgås. Jag tror att jag tar en vegetarisk wrap och en kaffe. Bra val. Ska vi ta maten och ta med? Ja, det är nog bäst så. Vi har inte mycket tid. Okej. Jag säger till att vi vill ha maten för avhämtning. Tack! Visste du att fika är en stor grej i Sverige? Ja, en mysig tradition. Synd att vi inte hinner sitta här. Nästa gång kan vi kanske ta en längre paus och fika ordentligt. Absolut. Jag gillar faktiskt kanelbullar till kaffet. Jag också, men idag får vi nöja oss med att äta snabbt. Här är maten. De var verkligen snabba idag. Perfekt! Ska vi stå vid fönstret och äta? Ja,
Man ser verkligen ut över hela gatan härifrån. Jag undrar om vi hinner gå till nästa möte i tid. Det är bara 10 minuters promenad, vi klarar det. Bra! Har du varit på det här kaféet förut? Nej, första gången. Men jag gillar stämningen. Jag med. Det känns mysigt, trots att det är litet. Dricker du alltid kaffe till lunchen? Oftast. Kaffe hjälper mig att hålla mig pigg på eftermiddagen. I Finland dricker man ännu mer kaffe än i Sverige, faktiskt. Oj, det visste jag inte. Intressant. Japp, det är nästan en tävling mellan länderna ibland. Nu börjar jag längta efter en lång helg med mycket fika. Jag också. Men först måste vi hinna till nästa kund. Sant. Ska vi snart börja gå? Ja, om 2 minuter så är vi redo. Toppen. Tack för sällskapet, Erik. Tack själv, Anna. Det är alltid trevligt att luncha med dig. Har du sett min checklista för resan? Ja, jag har den här bredvid medicinlådan. Bra. Vi ska inte glömma medicinerna till Lisa. Nej, jag har redan lagt dem i väskan. Super. Och hennes allergitabletter då? De är också med. I en liten väska. Perfekt. Har vi lagt ner bokningsbekräftelsen? Ja, jag lade den i ytterfacket på resväskan. Vad bra. Hon behöver ju också fickpengar. Hur mycket tycker du att hon ska få med sig? Kanske 200 kronor. Det räcker till glass och souvenirer. Ja, det låter lagom. Och mobilen har hon laddat. Jag tror det. Men vi kan kontrollera batteriet. Jag minns när jag reste till Skara Sommarland som barn. Och då fanns inga mobiltelefoner. Det var en annan tid. Nu är allt så digitalt. Lisa ska vara på bussen 9:00, eller? Ja, samling vid torget 8:45. Jag kan köra henne dit imorgon bitti. Tack. Ska vi märka hennes kläder med namn? Ja, det är smart. Särskilt på handdukarna. Jag har textilpenna här någonstans. Ska vi ta med extra strumpor också? Det är alltid bra. Och regnjacka ifall det regnar. Visst, vädret i Sverige är aldrig säkert. Vet du vad? I Dalarna har de ofta midsommarfirande. Ja, kanske Lisa får se en majstång där. Det vore kul. Hon älskar svenska traditioner. Nu tror jag vi har allt packat. Jag ska bara dubbelkolla listan en gång till. Det är alltid bäst att vara försiktig. Tänker du att vi saknar något? Nej, jag tror vi har tänkt på allt nu. Oj, vad mycket mat vi har i frysen, Erik. Ja, Anna, jag tror vi har fryst in saker i flera år. Titta, den här påsen med ärtor är från 2021. Oj, den är nog inte så god längre.
Ska vi slänga den? Ja, bäst att vara försiktig. Vad har du där? Här är en låda med köttbullar. Minns du när vi lagade dem? Ja, det var till mammas födelsedag i fjol. De borde fortfarande vara bra. Kött håller länge fryst. Ska vi äta dem till middag imorgon? Bra idé. Här är också ett bröd, men det är hårt som sten. Fryst bröd torkar ju ofta ut. Vill du ha det eller slänga? Vi slänger det. Vad är det där för burk? Bredvid glassen. Det är blåbär från farmors skog i Dalarna. Åh, blåbär är jättegott i paj. Vill du baka i helgen? Ja, svensk blåbärspaj är min favorit. Ska jag spara? Ja, spara. Men här är en gammal fisk. Den luktar konstigt. Usch, bäst att vi slänger och fisk blir snabbt dålig. Visste du att man kan frysa in dill i isbitar? Nej, det visste jag inte. Smart tips för att undvika slöseri. Ta ut alla bär också. Vi kan göra smoothies hela veckan. Bra idé. Det är perfekt till frukost eller mellanmål. Här är färdig pizza. Den är nog bara några månader gammal. Vi kan äta den på fredag efter jobbet. Låter gott. Det ligger också några matlådor längst ner. Oj, de är märkta oktober. Ska vi titta på dem? Ja. Lukta först. Om de luktar konstigt slänger vi. Vi borde märka allt med datum nästa gång vi fryser in. Verkligen. Det är lätt att glömma vad man har fryst. I Sverige fryser vi ofta in mycket mat på vintern. Ja, det är praktiskt när det är kallt och mörkt. Nu är frysen nästan tom. Ska vi börja avfrosta den? Ja, leta fram handdukar så vi slipper vatten på golvet. Tack för hjälpen, Erik. Det känns bra att rensa så här. Tack själv, Anna. Nu kan vi laga massor av nya rätter. Vilken fin butik, Erik. Så många färgglada blommor. Ja, mormor. Det känns som en liten sommar här inne. Jag vill ha några växter till min soliga balkong. Då behöver vi växter som gillar mycket sol. Stämmer. Kan vi titta på pelargoner? De blommar så fint. Pelargoner är klassiska. Lätta att sköta också. Och vilka växter behöver mest vatten, tror du? Kanske petunior. De gillar både sol och vatten. De är så vackra. Vilken färg tycker du mest om? Jag gillar röda och lila blommor. De syns bra. Då tar vi några röda. Kanske kan vi blanda flera färger. Bra idé. Balkongen blir gladare så. Kan man ha örter på balkongen också? Ja, basilika och persilja trivs ju ofta ute. Och du kan plocka dem till maten direkt. Praktiskt. Hur ofta behöver jag vattna örterna? En gång om dagen. Särskilt om det är soligt.
Jag får hålla koll på det. Vilka krukor tycker du? Stora lerkrukor torkar långsammare. Plastkrukor snabbare. Då kanske lerkrukor är bäst för mig. Så slipper jag vattna så ofta. Bra tänkt. Vill du ha några hängande krukor också? Ja! Det ser så trevligt ut på en balkong. Ska vi välja några som är lättskötta till hängkrukorna? Petunior funkar väl där också, eller hur? Absolut. Och lobelia passar också bra. Vilken jord ska jag använda? Blomjord från affären fungerar till de flesta växter. Bra, då köper vi en påse också. Nu börjar vi få en riktig sommarbalkong här. Visste du att pelargonen är väldigt populär i Sverige? Ja, mormor. Många har haft pelargoner i fönstret länge. Det ska bli så fint hemma. Tack för hjälpen, Erik. Jag hjälper gärna till, mormor. Nästa gång kan vi fika här. Pappa, jag är lite nervös inför ansökan till universitetet. Det är helt normalt, Lisa. Vi gör det här tillsammans. Vilka dokument behöver vi samla ihop först? Vi behöver ditt betyg, personbevis och pass. Ska vi skriva ut alla papper? Eller räcker det digitalt? Många universitet vill ha allt digitalt numera. Vilket universitet vill du helst söka till, Lisa? Jag vill gå på Uppsala universitet om jag kommer in. Det är ett anrikt universitet. Grundat på 1400-talet. Oj, det visste jag inte. Måste vi också fixa bostad nu? Ja, det är bra att söka studentlägenhet tidigt. Finns det korridor eller måste jag hyra egen lägenhet? Det finns både korridor och små ettor för studenter. Jag vill helst bo i korridor och lära känna folk. Bra val! Då ansöker vi via studentbostäder i Uppsala. Behöver vi också planera för terminstider och schema? Ja, terminstart är i slutet av augusti i Sverige. Hur mycket kostar det att plugga på universitetet? Svenska studenter betalar ingen terminsavgift. Men du måste ju ha pengar till hyra och mat. Just det. Kan man ta studielån om man vill? Ja, CSN ger ju studielån och bidrag till studenter. Hur söker man CSN-stöd, vet du? Vi kan göra det online. Det är ganska enkelt. Tänker du följa med mig till Uppsala när jag flyttar? Jag kan hjälpa dig flytta in första dagen. Vilka kurser ska jag välja första terminen? Ta det som lockar dig mest. Och gärna något på svenska också. Undrar om det finns någon introduktionsdag för nya studenter. Ja, universiteten brukar ha inspark för de nya. Inspark? Vad är det? Det är som en rolig välkomstvecka för nya studenter. Tack för hjälpen, pappa. Känns tryggare nu. Självklart, Lisa. Vi fixar det här tillsammans. Hej. Ursäkta.
Mitt rum är väldigt högljutt mot gatan. Förlåt för besväret. Vilket rum har du? Jag har rum 203 på andra våningen. Ja, det ligger precis mot huvudgatan. Jag hade svårt att sova i natt på grund av ljudet. Jag förstår. Det är mycket trafik på morgonen. Finns det andra rum på en lugnare sida? Jag ska titta. Ett ögonblick, tack. Vi har ett ledigt rum på 4:e våningen. Är det på motsatt sida från gatan? Ja, det vetter mot innergården. Mycket tystare. Det låter ju mycket bättre. Finns det någon extra kostnad? Det är ett deluxe-rum, så det kostar lite mer. Hur mycket mer per natt är det? Det blir 150 kronor extra per natt. Jag tror att det är värt det för en god natts sömn. Vill du byta rum redan idag? Ja, gärna. När kan jag flytta? Rummet är klart från klockan 13. Perfekt. Kan ni flytta mina väskor när rummet är klart? Självklart, vi kan hjälpa till med bagaget. Tack. Det är snällt. Varsågod. Här i Stockholm kan det vara ganska livligt ibland. Jag har märkt det. Särskilt runt Gamla stan. Ja, Gamla stan är ju populärt bland turister och väldigt livligt. Jag tycker om att promenera där på kvällarna ändå. Det är en fin del av staden, särskilt på sommaren. Stämmer det att Stockholm har 14 öar? Ja, det stämmer. Staden byggdes på öar och broar. Därför är det så vackert vid vattnet. Absolut. Behöver du en karta över staden? Ja, gärna. Det vore till stor hjälp. Här får du en karta och nyckeln till ditt nya rum. Hej! Biljettkontroll. Kan jag se din biljett, tack? Hej. Ja, här är min biljett. Tack. Du är på rätt tåg, men i fel vagn. Oj, är det sant? Jag trodde att det var rätt plats. Du sitter nu i första klass. Din biljett är för andra klass. Jag såg inte skylten när jag klev på. Det händer ofta. Vagnarna kan se lika ut ibland. Var ska jag sitta då? Din plats är i vagn 4. Detta är vagn 1. Jaha, då måste jag flytta mig. Är det långt bort? Det är bara 3 vagnar bort. Inte långt alls. Okej, jag tar min väska och byter plats. Behöver du hjälp med bagaget? Nej, tack. Det är inte tungt. Men tack ändå. Varsågod. Om du vill kan jag visa dig vägen. Det vore snällt. Jag vill inte gå fel igen. Följ med mig så visar jag var du ska sitta. Tack så mycket. Brukar det vara så här lugnt? Ja, första klass är ofta tystare än andra klass. Det märks. Det var väldigt tyst här. Ibland bjuds kaffe i första klass också. Oj, det låter lyxigt. Men min biljett gäller inte här.
Nej, men i andra klass kan du köpa kaffe i kafévagnen. Bra att veta. Hur lång tid tar det till Göteborg? Omkring 2 timmar till. Vi är nästan halvvägs. Jag ser fram emot resan. Gillar du att resa med tåg? Ja, tåg är ju bekvämt och miljövänligt. Det tycker jag också. Fönstren är stora. Fin utsikt. Framför allt mellan Stockholm och Göteborg finns det mycket natur. Jag hoppas vädret håller sig bra hela vägen. Svenskt väder kan ändras snabbt, men idag är det lugnt. Tack för din hjälp. Nu byter jag till rätt plats. Ingen fara. Ha en trevlig resa vidare. Hej Erik! Har du satt på projektorn? Hej Anna! Ja, projektorn fungerar nu. Perfekt. Jag ställer fram stolarna. Bra, tack. Jag ordnar kaffet på bordet här. Hur många deltagare förväntas komma? Det är 10 personer på listan. Då behöver vi 10 stolar. Jag räknar dem nu. Det finns bara 8 stolar här. Jag hämtar 2 till från rummet bredvid. Har du lagt fram mötesdokumenten? Ja, jag har lagt dem på varje plats. Bra jobbat! Vill du ha kaffe före mötet? Gärna, tack. Hur mycket kaffe har du gjort? 2 kannor. Det räcker nog till alla. Fint. Svenskar dricker ju väldigt mycket kaffe. Ja, vi ligger högt på listan i världen. Visste du att fika är ett viktigt begrepp här? Ja, det betyder både kaffe och en paus. Exakt. Nu är alla stolar på plats. Tack. Jag ställer fram socker och mjölk också. Bra idé. Någon deltagare är alltid sen, eller hur? Ja, Lisa från Malmö brukar komma sent. Har du förberett agendan? Ja, den ligger på bordet. Jag kan dela ut extra kopior. Tack. Har du testat att byta bild på skärmen? Inte än. Jag gör det nu. Japp, det fungerar. Toppen. Klockan är snart 9. Jag ser att några deltagare står i korridoren. Bra. Låt oss välkomna dem när de kommer in. Hoppas alla hittar hit utan problem idag. Ja, vädret är ju fint i Stockholm idag. Hej, ursäkta mig. Är det här din sons jacka? Hej! Ja, min son heter Erik. Är det här din dotters jacka? Ja, min dotter heter Lisa. De verkar ha bytt jackor. Jag såg också att jackorna är väldigt lika. Båda är blå och har likadana ränder. Det är lätt att blanda ihop dem i kapprummet. Titta! Här står det Lisa på etiketten. Och här står det Erik på den här jackan. Vad roligt. Barnen är så glada på morgonen. De tänker inte alltid på sina saker. Det är sant. Speciellt när de vill leka fort.
Har Erik märkt att han hade fel jacka? Nej, han sa ingenting igår när vi kom hem. Jag upptäckte det i morse. Lisa sa att fickan kändes konstig. Hennes vantar låg inte kvar i jackan. Ja, vi hittade ett par rosa vantar i Eriks jacka. Då är det säkert Lisas vantar. Bra att vi hittade rätt jackor idag. Verkligen. Har ni märkt jackorna med namnpenna? Ja, etiketten är från hennes första skolår. Det är smart. I Sverige gör de flesta föräldrar så. Det underlättar när något försvinner i skolan. Jag läste att skolor ibland har en låda för borttappat. Just det. Borttappat och upphittat lådan i hallen. Vi har hittat många vantar och kepsar där. Det är bra. Barn är glömska ibland. Min fru syr ibland en färgglad knapp på Eriks jacka. Det gör det lättare att känna igen. Det är en jättebra idé. Jag kanske gör samma sak. Ska vi lämna tillbaka vantarna imorgon? Ja, jag säger till Lisa att ge dem till Erik. Tack för hjälpen. Ha en trevlig dag på jobbet. Tack detsamma. Vi ses vid hämtningen i eftermiddag.